och hjärtligt välkommen till Europacup-list. Här i Högsby Västmanna och mellan VIF och SSV Brixen. And first of all, welcome to SSV Brixen from Italy. We are now going to present the teams and we start with the away team och till VIF. Nummer 2, Tröntor Jönsson. Nummer 7, Eje Bjarnarsson. Nummer 4, Johannes Björkvik. Nummer 6, Jan Muller. Nummer 8, Sjurur Olsen. Nummer 20, Andreas Eriksen. Nummer 11, Johnny Barnarsson Nixon. Nummer 12, Martin Jermatska. Nummer 16, Brantor Silverstone. Nummer 16, Christian Jensen. Nummer 18, Brantor Martinsson Hansen. Nummer 21, Filip Jojic. Nummer 22, Elmer Jakob Gard Olsen. Nummer 24, Hattor Arason. Nummer 23, Fruje Holm och Hindestål. Och nummer 35, Magnus Muller. Och matchen till VIF sidan Nuno Miguel Di Melo Farello, Eli Muller och Jonker Blitzen. And now we're going to present the team of SSV Brixen. Number 1, Mate Volarevic. Number 2, Daniel Assolin. Number 6, Paolo Vinicius de Oliveira Candido. Number 10, Stefano Ascieni. Number 14, Thomas Valentin Canete. Number 19, Artian Ibali. Number 20, Marek Korbel. Number 21, Gabriel Soltacci. Number 34, Felix Müller. And number 96, Alessandro Lupinati. And on the bench for SSV Brixen, Werner Wieland, Davor Kultura Metic, Jörg Frosch, and Güter Wieler. And the referees, they are from Estonia, and they are Edwin Herkin and Erik Magayer. And the EHF delegate, Mr. Colin Wills. Och här är strömmingen för så är jag välkommen till det som nu filtrar via YouTube ledda till. Här är Lineberg långt och röpt upp. Det är alltså första europeiska brätje här i Hötlen i Västmanna i en 25 år. Och försöknar i vånen till Västmanning att där inte är en skår och den senaste 4-25 år och så gärna. Det är alltså ett nästat vinna analysten. Så tappar första på svårare. Våld ner i så det sen kommer vi men det är det största som VIF tar emot nu i 3 omgångar av EHF European Cup. VIF spelar sina nästa dyster här. VIF börjar alltså i öron omgångar i Europa Cup. Brixen här i Italien. Börjar i första omgången här gjordes till första förutsätter vi 3-2 seger så är det 0-2-8 tapp. Tack. Och så är det knusande seger i örnomfärg mot Asriel för att vinna som vid 3-4-22 och 6-3 så actually det är Brixen som är kommit väl och igång till kappensna nu där spelar mot 8-1 och i förskoman som på till lötene och för en kväll på Steppa Kapping och landskapen vi vill här har tappat en test jag VIF det var så för Korsstol men i hooks att ja, det är så dystner och i Europa Cup har fyllt Tamaira. Och så är ganska avlängarna en tapp tullja i kappgrörn och landskapet i förrjön i börntant ni här. Det är kanske inte just så stora ski akkurat. Och det så hålla jag efter senaste vikskiftet mot
nästan någon att man kan ska spalta sönder brett och utan att ha 100% av sig då kanske man sparar sönder kraften till att hända distan och vi är för för alltså att ha emot Brixen här i första allop någon och vi bärs på efter klockan så att Europa handboll till att det blir lagt där av golven någon vi har den i Västmanland och vi är för börjar vi med en Mjärimacka i mål Tröntor Jonsson börjar här vi välja och det är vänstra vänster innan chansen så kör Olsen här för så på då vi var läst i allop någon in mittfältet stannar så Filip Jojic och Jon Müller högra backe Hattur Arason och högra vänster Andreas Eriksen. Och här som spelar här för Brixen och vi kan ta han här ute i högtro. Han heter Felix Müller. Så han som är på att just högra backe. Nu är han Charles Müller här högra backe så där Korpel och högra backe här på den här. Pura roll fair play här börjar vi. Här är Drickver handbollsstyr han är i 2 månader har vi rätt till klockan 5 i morgon och det är alltså sammanlagt vinnaren ut här på distan som förra stuka vi är i EHF Europa Cup. Nu där kan jag mine så nummer 2 här Assolina Idran. Så kan det bli bra ost på den kökten och tar så in tjänster på den vägen. Att Ramatias sätter sig i viring för den och förgar helst av första sinnes det var så där i Brände Lodge. Men när Brixen är så vi är för alla med. Filip ut till Sjur. Vi har varit på bollen och täckta sin roll till. Väl ett första allop så Brixen är för först Italien om någon som det är lite klart på Ivan. Han tar man nog upp här Brixen så tvär allvinkar också. Sönder Jonsson och att det just så är vi är förne kunde också säga att det skulle jättnast. Sönder Jonsson vi som är inte fair i måte. Men här kommer resten fair och med hinvägen. Sönder åter. En man mine Filip vet du han går plats här. Att Romse och här så bättre här sitter. Det är inte att härsa domarna för att Bruksla tittar vant i käsen bättre frid men Filip Frans Astrom Ritchen och i Malle. Det ska man just om domaren inte Bruksla men vi har då för Filip som har varit jag har sett att handbollsspelare för Jon detta kapprar. Lebra ser. Hade gott Trönder pura fri. Nej. Gott allop men inte mål. Det är målvärden som heter Volarevic som jägar Stormstöle. Men vi börjar alltså vid att få St. Johnson i goda stöv. Ända står han helst upp på bädden av första. Men gav sig som mål. Nummer 6 heter Paolo Di Oliveira, Candito. Som Namin här. Står han framvis. Men allt mer. Hel nog inte haktull när Bjärtjingen till att vara frukast men tutningar mycket för västningar av natten för norska bulten nu. Ja, det var spalt men vad säger han sen där? Det är grunt och vällöst. Det som de kommer. Som touchar sikten släpper själva väntas här. Kör Olsen för kör frukastaren. Ja, det är inte Oliveira och häppen ner han. Bulten träffar Vergaren och Pride Coast snöt om natten i Malmö. Söndrat att det är inte fair i det måte. Att han flyger och Skarbrottskast där då. Sönder Jonsson är över huvudslaglotten och i alla på Chavi FR där första lötnar. Och inte Västningren Droid Sjästerjöknen och Filip Jojic kan tacka för vi attackar brottskastet. Och kör väl. Filip Jojic. Som signar skora tjej miljon brottskastet under nästan någon. Hever haft välja för alltså en skottarm gör. Om då så är det vet med såna där tjejmetron.
Och det är sen det Oliveira efter. Man siktar. Och att det gott att köra. Nej! Och hemma hova vara sen lite där men att det är checkat här så. Men Jan Müller häver först är en bättre Kevin Sikna. Och Laten träffar bollen tror kan det här men det är inte mer än att han träffar han. Men när vi 4-2 till italienska Brixen här. Så vi börjar väl och tidsas till här var rättliga goda ting till signal upp spela stora samföring. Men vi är för att kommer till möjliga gödna signal på ner till. Nu rör han efter. En egen ekvet Sönder Jonsson, Christian Jensen och Sikner. Det Hattler. Backar som in mot Real Quad där. Yes! Östreyer Italien. Och Hattler han ständer på sig okej. Vi ställer med skott så skott igen. När vi får bollen Filip. Vi ska ställa dem. Men låt den köra på själva. Jimmar bjärg från maten. Och så vänstra vanche. Han bränner. Och han bränner. Annars avvärsta att högre backen vart Rejar på bollens första rom och är väldigt flyt till hästen. Så vi är som ska jauna här. Och väl och vill väl öppna undertastöra från VF just håller man 25 sekund och kommer ända vi att det var Jan ut till 2 mål efter till Filip och han sitter Heidas i skottarmen i förgång Rickar resten i Europa och det var plus han ska lösna men där får chansen att det och Bladen täcker här är pura flytta högra backen till Korpel och Brixen, han vill så säga spela ut till han har inte väldigt chans men fram i skåen chans har högra vänster. Men Bladen är börjar väl där. Nu blir det för natten. Filip. Trönter. Gå för efter. Center få lösningar här som driver som kvar som bättre ska färre ända till en frukast det kanske till bättre. Det som hackar Hattler eller vad? Ja, bra bra. Så kostar Filip här. Yes. Men går bra. Stannar nog så flätter här. Nu sätter störst misstag så Rosa vill strax prata med igen. Och han sitter bojar efter att han fär Malvern och lägger sig. Och så är vi efter alla bättre. Det är väl spalt, men botten läser och vi är färran. Hattler för akkurat. Stärkt botten och kör fram och Andreas upp att det sitter inte väl här. Botten sitter inte väl här. Så lever drar efter Italien och så tar Jana. Vi är alltså utleda. Ända där sammanlagda gör någon kantar som det ända vi jag tar ända där gör nog vi brottskusten. Inte så stor tryckning akkurat ut i hemma. Rockens skapare. Kommer jag sätta rätt för honom. Så pura jant här. Nu tar spaltar första kött 8 minuter. Jon blir pura läser här. Filip finner han väl, men botten ändrar illa kärnan. Och här som botten så att ölja väl. Fra Brixen. Så står han 6-5 till Brixen. Svärdar efter. 6. Håller till Lovera kan bli mål. Alltså spalt det går 8 minuter nu av som 120. Piston som är skrånne. Och i Västman och Mikskifte. Sammanlagt vinnaren för vi är. Sönder Jonsson. Färre hotfeld fram vid första mannen, men backar där väl upp i Italien.
Sönder att Hattler, det går för resten. Andreas Näga Spöks tar chans ner. Hattler bra. Oj, han släpper väl till målläggan, men Malmön är rätt att stanna honom. Och efter en god tackling från Jon Müller. Per Petra spelskiparen Chadamon. Thomas Valentin kan inte. Det är italienska Brixenli alltså som möter upp i rättliga fanläkaren. Här var så jag tror man så bunch på Svenjärn. I rätta kölsamt. Men här till hade just väl så tar sig som inne. Men det är ju bland nice nu för Petra. Minsta Baston Paolo Vinicius de Oliveira kan det då ett ram. Och Filip Bant här. Ett verkmål och jag vet inte hur sväldra lyser på men där standa centrum på ett så låg Filip på shot då. Ta tacklar han bra för det. Nästa verkskott. Beina lag upp i hotna. Får upp i vänstra målotna. Och Torp lagar batch öl ensam där. Och lat ner han. Laten vill man Bjärch gatter. Och så VF i allobe. Filip. Hespers. Go Bjärchink. Att släppa han shota. Men Malvern med stills när det går som är helt nere vi. Just point överst. Av skott någon i Anna. Oj, ständ Andreas Speed här. Han vill ändå gott av ett tråkte. Andreas Eriksen kommer fyra. Hevelise all uppe tja. Kanete. Och i talskal upp någon. Andreas Eriksen sitter sig just av rätta stegen. Ja, för centrilt och för av Ötli och så kommer Ola Jakob Gord Olsen in att lösa han av. Det är näga som ett känner vi flit här hava. Gott folk att sätta in och ta förskoliga stetcher. Efter Göskerög högre vankren. Tar jag en annan Göskerög högre vank förut. I Adler. Döttren Leis. Filip är ner. Oj! Pura ensam Adler. För han i Alop. Håller bara skottflinten. Och så sätter han bulten ner korsne. Ger Dekalen är kvett in efter med att tackla var men efter öliga tacklingar från VFR. Schurolsen fram i sig för matchvärden nu. Ett nästan väl där. Tiltage goer. Väl där nu med då. Nu låter Brixen eller högt där. Du har varit alla att skjuta här tror jag. Ja. Fullt kamera allt i VFR nu om laten tackar för och Schurolsen i mål till 8-6. Kassen bultren från Filip besatt nälter just det rätta steg. Schurolsen pura till Rajer och så kommer hinner och skårar korsne. Man centro Seinerheim här VFR nu. Men stöden fram och ontan. Man krossar högra batchen ut och ser nu är det kommer här. Vad ska du skjuta bara? Laten ser shot bara. Bjarkar. Sveis konceptne så Schurolsen fröjer i hinnan någon. En perfekt stöva som tog vi ska lite synder av att Italien men rösa på en terrester vid att vi erfarna körde kom på plats någon kött. Sönder Jönsson att det skiva spelet. Tutningen vi uppkvar till honom att sätta rätta tempo i det. Det är en just för mindre det väl här till. Jon spelar upp till Filip. Mot och han sitter akkurat inte. Öjliga affär. Malvern sa inte bulten. Men träffar han korsne så att han rakt ståndsna. Och så att det är ett öjliga crossskott som när vi han kommer möjliga. Och istället för att tackla Liot så ser det vad ska köpa härifrån. Och det är sånt att vi får dröjligt. Hattler vi fänkar upp närentes halsen. Sönder gott tempo här och sitter! Sönder Jönsson! Vi är någon rimmar renneskåd mitt fyra. Något hjärta säga att det snus om tempo och här kommer en öjlig fyr.
som är skapt. Det är pickeluttar löte och bulten synker i nätten. Öjlig början från VFR och jag måste säga med Vera helt otroliga imponerande av Trönte Jonsson här. Att det går välja för först Jon och Filip på Losta och Håvast Korpel Tja Brixen röjna spela och gör så att han står inte. Spelar 2 mot 2 mål. Och det är gott här mot Vernius och Sjurfri att han passar in med Kajan för själva han vill tackla var. Skilla gott. Hever han lustla möjliga spel mot Jon och han tror att det resultat så det gott ur spalt det här. Här var nöjliga kröstöva och han står och vajar tagga. Men nu alltså vi som helt runt om här Shivan omstånd kan öka på 3 mål av månaden och här är att säga att dagsens alla bara Trönder Jonsson som pekar pirata vid Jon i stigna färbalt nattrer. Så Hattler. Attrin till Jon. Från vänster. Det tacklar han också extra men rätt sig domaren ner. Kommer Hattler. Backar. Så han går på skottet och Malmö täcker. Han får plats till skottet. Man ska bara få in och Ola Jakobom att vinna bulten här men ändrar att dra ett halskon hånd om bulten. Och så täcker SSV Brixen dagsens första like bra. Så det var en liten kodning. Det är inte lov att sitta av golven och i halvlek som hon kan åndsyn för in av vatten. Åndsyn kan för in av vatten. Men rimmar början från VFR Banks. Nu har gått nog Brixen. Atlas säger att min kommun är ett mål. Kunde vi komma på 3 Janne. Gå med till Hattle. Spelar mot Reinon och backar och tar boja så ser jag igen så shot igen. Och där ska han nästan. Bra öppnat Malvern ständer 4. Men helt han framåt på häsa chansen där så också att jag skulle tacka 4. Som är vi Hattle till om man först fräser skott in så modar tracka framåt och jag tror så nöjda väl och gästet han så blir fel i måte att snurra sig fram i. Han får snart kroppen fram i värdeläggaren tar i röntgemulle till Haldon Lonker. Men här till alltså häldar Jon till längskott som Pera affär in till IVC Show. Men ratteliga Markotli stöva. Bärsväror vi för battaren det börjar jag tar vi kommer enormt med att Brixen så kommer vi ratteliga fan likaren. Och nu har vi halt inte för ska jag se Attler har vi inne. Nu är det Ipala. Det kan inte så det var grön om natten. Han har just här nu i förrjun och så kvar. Och nu han spelar i Europa. Så helt han bara på framåt. Otroligt Bjärchenk. Centrater näka platsen. Filip Antos. Och han sitter. Han ser väl trackar foten Skyvan och så rövsar han allt för hjärt. Först ska se att Eva ska ut i Petter fram i honom och så högger han bulten ner till efter och så Jerry Talman fet. Korpel lever. Inte tämmer allt av foten och så här och för mest som dansande in i mot vägen nu Jaltnik fet. Filip han går på sig och igen så när den kommer för dem. Men det är gott att hålla fram och hösta Wiersson. Och där tycker jag som att han vill helst inte också flätt i serverna. Och tur området vi håller fram och hösta vi skott mot för så här estimera svinkar jag syndra fram att ta stöv till alla alpstagarna. Och nu är Galle
Ola Jakob skal ha hala i touchna tja Gabriel Sontachi. Avansjon tja Brixen. Korpel. Spatt väl det här till. Men det är ju resten är ganska den friaste. Mimavren Thomas Valentin Kanete. Så står han 28. Skårar så 3 mål med Teljerat. Annars är vi vänsterbacken vid nummer 6 Paulo Vinicius de Oliveira Candido heter han. Han har skorat 4 mål här till. Vi är partner till just ska lycka att lacka likeförna ena lukta löto. Så ska temperatur komma till Filip. Jag luktar i höstan. Nu är det stigna Christian ner skorar. Där klarar överhuvud Sheffield Javi Italien. Filip Björk ständer. Ristas inte vi hött någon. Hött jag färd vänster högre och så Richard Christian Jensen under och han är så pura läser. Nu att det är pura läsa 6 timon. Det här är så första målet av Gabriel Sontachi. Så står han 1 minuter. Avskoraren. Gabriel Sontachi. Men gott här med allt så vi FN och går löten tills det jauna center och köpa center lattar till möjligheterna i Italien. Italien måste få center lattar till möjligheterna nu han löter. Filip han tills som är heter och Christian Hår inte på ett isne i en goda stöv. Italien fotas här all karvojare. Center run hela tempo och hatter Hår vinner bollen han producerar och tar skora. Nog så väl det att ta målet. Först ontas och kör vi F1 näst av de allra bästa. Ta vår det här som finns mycket av månen och Janna om. Här i hesa ontas stöden heter vi Troblaren. Och jag ser det är tekniskt mistöjning här. Bultan är blå läser och mister här. Här var vi röjliga fire i det men det var så en tarra åt här. Skulle vi vana att vi är fyrt för att göra allt och nekvar av. Så trönter det. Filip Trönt. En lägga plats så. Frökast. Tidsas som Italien men i varje ner. Jag synder bara att Rajar till Hattarason med landa. Och Tröntor. Han hinner lägga plats här. Den som inte in här som Christian Stentor. Då blir det kross. Nu vi light till löst någon här i Västmanna. Det här var Filip ska skjuta här. Det här är rullen utifrån. Men Fjärta. Så står han 12 minuter. Filip Björk. Och efter det lätt att se att Timon här i Hötlund som har sett Filip nu i Ötlarne. Kjera tack för jag för att de som är mest kröst där så får han skott. Vår dekan åklarar på Filip men svär så att vi en rymmar alla på. Man luktar alla först i det. Sönder han i plats! Nej, otroligt alla från Sönder Jonsson. Förlöjer fram i vägen. Tro på stövat Jalio, men det ger han. Vi gör Öljon Häckne. Sönder Jonsson. 3 mål just här. För han nu. Stäcker här. I Balli. Kanske att han som att så där och det är Karlsson först att coachen Christian Jensen tänker han man kan se domaren nu. Jag vet inte han kommer sin ontran till att Mavren är i fotlar för och i fotloppe. Men tills så tänker han också rätt eller så jag ser. Ska se Mavren han är uppe i loftet så jag vill säga, nu är det som det letar. Jag har aldrig sett att man drev han i luften och näka så men så att det ger helst utvisning. Hört under Västmanna. Hur råsamt. Leder domaren vita Dysne. Leder resten domaren vita det här.
här sammanbrester. Och Christian Kjermas inte utanför, vet inte om han ringas talenter. Kravitcher och Alpan, vet inte om det är bara bränsar från golven och försökte att ta vånar. Det är väl så. Och det går plats John efter väl spalt ut högra vång. Och ett bäst skora. Från högra vång Felix Bylogger. Felix Bylogger. Kommer Johannes Björkman in av vänstra vång. Kjörolsen framsteg. Tutningar med tjejsten att budgeteras under vi. Det är för att kommuniceras under vi menar. Här var spärspalt 21 av 120 minuter. Detta vikskifte. Filip Jojic. Hettner här ganska sönder västningar ner. Men domaren med att Filip vill tackla så mycket. Så han kör domaren upp. Trönter, oj! Ver troppen tar han skjuter. Armren kör Trönter. Och så Filip Jojic. Esfer Maveren har rattat stannon. Och snurrar sig om att komma på plats här. Tja. Vefarnon. Det trädar inte. Och till Ardian Iballi som jag alltid har sett också står han damatisten så han slutna. Så finner sig Jöknen. Ardian Iballi. Så är nu lägga BF. Lötta. Vi är nu löst av en anskåare italskare löter från SSV Brixen. Och sen detta Jönnast till. Filip Jojic, Jon, sen Robert Sinter, men Filip, det vill säga skottmålagan. Och han ser han så tegrar han av. Att ett öligt toppskott från Filip. Och så kunde vi tacka för vantande nejlaga. Från Kantitic till Taimon. Och så är det Hattler, Roma för Hattler släpper Atlan med en Jökner. Hampliga tro på stöva, armen sidan så han hever. Rymligt plats att finna långra hottne. Mavern stannar ner resten, hever öja längre armar. Än det är bötten träffar i lägern. Ut i bunchen tja Italienmån här ligger Mars Kopel upp här. Vitcher och det är alltså från fysiopöten tja VF. Där helt inte bättre mannar än så. Men VF har en terrier som alltid väl mannar särskilt här i Malmö. Värjan hjälper till om natten. Han hever fullt här med lösa skott någon. Attra en rimmar Bjärtsing henne. Och så oer var fått post i Jon men här är det akkurat vi har slå bötten läsan och så är det plås med Mladen. Mladen. Vi en annan rimmar Bjärtsing. Spelar också väl Italien men Tis i Shvanda Mitchell är snär. Thomas Valentin Canette. Bakgrunden Chatham Candito vid 6-talen han tog till öliga väl att finna Mackan Chatham en mittfyra. Och attor allt av Jöna. Och nu har alltid skilda gott att vi FN-järn pratar med sina läggare. Man sa att vi efter som ber på om att här är det pura outgörst av stöj vi heter italska lie. Som alltså var en största segrar i senaste omfärden. Men jag tycker att de flesta i hötten i hava som känsla som vet att det är det som vi erfarner väl kunna vinna.
Och att det 4 månader ner, vi vill stora månad. Vi är fan ner bättre man här än Italienmännen. Här var rättliga få läkare vi och nu är det här spalt i 25 minuter så är det framvis 5 först mot efter. Nästa test med att slakta i morgon klockan 5. Filip Jojic är kom upp på schemal och på de första 25 minuterna. Det är really Filip Jojic är absolut en toppform vid oss här. Hetta kappgrar vi har. Men nu ska han ha lite steg och det är sjönde. För att det är framme så 5 första minuten efter. Vi har så snart kommer Magnus Müller av vänster back. Nu Trönder Jonsson en som över skipar spelet. Så temper man hade chans gå av fjärde han plats och han sitter. Etchendal och Bicha hade göra sin och fast inte helt ju någon där kommer så färna och oj vägen sitter väl John men ett nästan inte just den har lite namn. Men Sparkstam skorar sig att gott mål där. Så då center. Hatt han näka plats här fram i en så att rum sig oj vi tackar Röljars där. Han är lös och loft över fortur. Alltid han vet han är frukast så eller skulle gått att spela weird ha. Tids ganska sen det var ju men det är just näka som VF kan fäcka stå Hattler Filip Jojic för en steg och hade som säger en point så är det som Serge för skottet nu han löta. Det gör nu väl ett mål och nu regnar man av Vettle. Filip Jojic kommer in att hjälpa till och Algera heter i uttalet till Indian hade just igen nu och han sitter ja Filip kommer in till han ska Algera kvar chansen ska komma och han ser hem till 4 stycken Jan ja där lägger han på någon här det är så einfalt arbets 2 mot 2 man och Jan Müller just pura fröjer. Och lägger vi F8 nu 30 minuter efter. Spelar den sig ner. Ja, Linus Becklas nog så väl nu. Chris Hattler vid Jöknen Brotte, så är det vinstmatchen vid Jöknen Brotte, så Jan Müller vid strikmålet, så stryk spelar han Prixa vid strikmålet. Och lägger på det Andreas! Oj. Här kommer han ödigt av fyra Andreas. Han är kärva att tagga målagan. Och han ska vara glad för han släpper 2 minuter ner. Thomas Valentin kan inte köra Brixen. Men i halvtid han kantar Andreas Rattli Ekvestet. Han är kommit i tvärs. Följer här är stövre där Andreas. Nu måste han inte lyckas undan sig. Filip Jojic. Ja! Svarsdagen 16. Målskoraren har 20. Filip Jojic. Sejan 16 till VUF. Nu Italien med Natalepa och så tråkigt den stigen. Ola Jakob Gordolsen för Nokot och Filip Jojic kastar mål men där bruksat här bruksat bollen efter och Filip säger vax bara jo tack för det här. Vi är färdiga med att 20 sekunder ut det tog det just så Nekvan skumt nu och Jakob är fri vid högra där vill Filip här platsen sig han kör en tränna på till Tyrell signar på så lägger tar vidisk kursk in till Italien men nu kör man så in Filipats. Så till vänster. Nu Spjörken nu för och det skillar gott här tror vi får ta en rollist. Oj. Som gott vinn. Helder Filip Jojic fram.
Nu han efter att ha smultra bultar och i börnmålen och i Sonegvar så helt fram här i Europa Cup. Det är sånt från skott någon som har en rätt och statistik drar till. Och krossar sig där mot topploss och gott mål. Ett väl skora från Brixen och så är bollen och länkar. Achan Seichan, målskrivare nummer 19. Ardian i Berlin. Och helt inte just allt av hesar uttalstön var så runt det så att krossa bollen kött fram och touch connector. Nu Italien men fullman där. Huxar att ta för bra till att spela ett all upp nästan ut har en första halvlagstekren här i Västmanland i Europa Cup. Hetta vikskifte vidare. Och ett leja Filip nu. Vi vinner ju Tattlsrönt. Så det har han lägger plats här. Han är över att han vet. Det gör han. Vi tacklar Korsne. 13 sekund. Så jag är Adam Getter alltid mer än säger. Så Filip som Trönt och det är skilla gott bra vans han var kanske på här. Så stäcker de om Twinfärren. Twinfärren. Och här är halvlagstekor och i första Europa Cup-teston heter vikskiftet till VF och till VF som är 8 här av hemmavötla. Och att Jan Seichan en öjlig för halvlager som vi kvartar vi till fokande fär. Och här linja skifta centrum att ha med en par snäger att någon. Och att Jan Seichan vi kommer att läsa matchen upp här är vitt taggan utan steka Sönder Jonsson har skorat 3 mål för VF, Jon Müller 1 mål, Sjur Olsen 2 mål, Christian Jensen 1 mål och Hattler Arason 2 mål. Och så är det Filip Joic, han har skorat 9 mål. 9 mål till på 14 skott isne. Om vi lyckas ta Brixen Lee isne så är det nummer 6 Paolo Vinicius de Oliveira Candido har skorat 5 mål. Thomas Valentin Canetti har skorat 4 mål. Marek Korp Norska Ardian i Balli, här var han vid 19-tals kom in och gjorde Noxtra Måne och missade sig i Hållarston. Här skorat 3 mål, Felix Müller 1 mål, Gabriel Sontaci 2 mål, och Daniel Atzelin 1 mål, och Stefano Ascieri 1 mål. Och han säger han till VOIF nu utan första av 4. Hållagon är laktor, och här är gott lä i Västmanna, och vi tvånar att läger en skott till Ternas och Trudjar Hållarston. Så hvis det råker som behov av för att öppna spela så kommer det gott i allt. Jag tror inte ni gör det lugna. Så det kommer bara att spela lite.
Så finner hesten holder den reliever, så vil vinnerlig at vi har bøtten jobba fra ut av vattnet, så at vi kan gjøre først til annan halvøy. Så skal jeg også lykke på fra at Emilia District Køyler ikke lov til å gjenka fra vi så vil jeg si på nede. Leikarerne tja VUF og SSV Brixen kommet ut her til annan halvleik. Ja, og her sånn EHF European Cup-testen i middelen VF
och SSV Brixen här alltså Adjan Sejan till VF som alltså utelig på purnon i det. Det är alltså att det så jag säger Adjan så det VF som 8-8 Adjan Sejan. Och jag också att sannolikt för här kunna bli en score. Satt ni hålla går utan första. Som alltså är opera går. Också att största Ira Male man vet att mån är inte större. Men här är en så här det som ser löter här Italien men brottliga Takadikas och få flott VF-erna och isolatliga. Men spörs de med så är det alla på VF som har varit stor upplevelse här där. Filip Jojic vill nutcha malen här till Sean den stora likely to it Sander Jonsson som har storstöj och skipa likefairna till skyttarna Filip vinns med sig och hatt högre med sig. Så det börjar inte snöja väl tar han själv tog av flera målagon. Som laten mer i matcha i Malmö hever Eisne. Schaka till vi Öljum Bjärchengon. Alltså han och vänner. Det är på ett klockan igen alla då. Damarna pratar samman och säger nu är till Rajar till hentan annan hållagern av 4. Pinneberg har lagt i morgon. Sammanlagte vinnaren i svartester. Hentan och så han i morgon som förvojar i EHF European Cup. Och här till är det inte stöj att VF-arner tävja målagan och i också efter så golet när för hållagern så är bara uppåt det större svångt efter att spela uppåt det flera i robotister. Och VF-arner börjar vi med i mål. Mladen ner i matchen så är det Ola Jakob Gordolsen och högra Vanja. Hattler Arason och högra Batchet. Sander Jonsson och Amin i bulten ner. Filip Björk och Vincent Batchet sackar Amin och nu på bulten ner. Sjur Olsen och Vincent Vanja in i strykning Jon Muller. Här är Filip inte Jon upp efter för mittenbein Jonon. Och så för Italien men kött. Garrett in i strykning så är pura läser och skora. Inte så gå början. Vi satt med hållagern. Här var runt och var i helt 24 hållagern. Här var sådant tropla stäckat där i alla upp någon. Och Brixen hej i månen där första lötnar. Sander Jonsson, vi står här för. Vi fänkar näka, Röjn halda botten koran till Hall. Skulle röna mot vinsträtet. Trönter och Malvern teker. God mål shot Trönter, men Malvern drejar. Och så botten läser här på natt. Och en kan det välja. Nu VF-arna den åter. Få förra fyra att det gånger allt och kött. Få förra fyra att det gånger allt och kött här. Kör Italien med någon att eller just shot åter. Det är en här skift som Lestna. Teacher så med att efter det finns Lestna kör Brixen så är vi för alla mesta. Och nu höstrar vi någon undranskåte men här är inte samma nedläggen från honom som kanske undranskåte från Filipe. Oj, och så ska jag skåra. Då släpper till skott ur 21 meter. Sträfar mannen. Och skårar, men så skulle VF nästa bra sen man drar. Talar den efter. Och söndrat. Hattler. Oj, vad som läser allt sånt för Pedro någon igen tror jag. Sander Jonsson kör ut halva sina backar. Filip nickar, Hattler skia. Och så kommer flytten nu. Ja, brett ut i högre. Spinning från Jon. Så Filip.
Näga plåset. Släpper den ner och där står Bui och så får bara Scholver. Får bara Scholver på inte fra och langa till. Jag kan ta. Filip Jojic. Kör Rosen kommer väl en för ända målagan. Han blir oss inte klöcker. Ja, tar. Oj, så mycket lunch skott och kör vi FF på ett men där Torsch för framan här. Hötlen i Västmanland lägger trust då. Brixen som är all uppe, Korpel kommer ner till. Vi tacklar upp till Laser och frikast. Marek Korpel som alltså fick Witcher fram. VF-punchen. Han tar så kommer sitta fyra. Han kommer ner till. Vi skår en där. Kött vi är. Och jag cross go attacklingar. Han kör domaren uppe och med sista rätt så ser han en halvering. Och då att spela upp Kanetis här då till. Här vill han och skjuta. Oj. Ladens här inte. Bulten. Thomas Valentin Kanetis. Och så där känns vi nog som miner råast. Så att här var en stöt av Filip körde just det samma i förra halvlek. Så nu har Berg med startar. Han har krossat ut läst i allvärnsna. Hattler, Mega Plosse. Viltrönt in mot Tesla Filip, Mega Plosse. Oj, jag sitter väl efter. Han släpper att sacka. Han stipplar linjerna. Och så skjuter han. Och nu! Oj, häpter ner där. Jon Müller träffar bulten, han tätter för vänstra vånchen Daniel Asselin. Och han tar så väl av. Astrid avtalar där sig att ta samma, Terriga väl. Vi kör samma mata. Trönt i måte. Det är ut jag hösta hatt och trönt för sin shoulder. I var strassen tre vi farne. Han har gått plats över tackar jag så lönt och jag ska hoppna ja. Få schoffa bulten ut i en skjuter. Ja, gått plats ut att löta. En liten löta var det gått plats, ja. Trönter att Filip. Trönter. Han plats. Oj, vi tacklar härst. Han snäger sig i jöknen, lukar som sätter armen in efter och så hoppas jag att han vill fänka i somröstene. Och haft en öliga vanta med stöva. Här har tids som att armen har trönt över fänka och till han löper. Brottskast värda så. Utvisning. Filip Jojic släpper att röna sig mot Mate Volarevic i Malnon Trabrixen. Filip hötter till han loppe. Och så skorar han. Så står han 22-22. Harst fram i mjötnen av Malberganon. Höverge här. Jon Müller kör Olsen och Joreva. Kanete. Åh, perfekt. Tekniskt vittla från Brixen. Inte pura och provokera, men han är så sjön i talmaren. Men vi tröstar center av FBR och så är bulten allt och nej var ute vänstra vång. Och VF kan öka upp 2 mål efter. Spalita spelar. Jon Müller blir helt ut i vånchen. Kör Filip Jojic mot här. Gott håll och till bra shot av Scholver och där kommer då inte. Han tackar för det. Filip Jojic. Vi ser nu 13:e målet. 13:e målet. Och på Arjan skott. Så kommer det här. Oj.
Efter Sjur Olsen ständigt till Reier. Tar halta sig här. Spalsätta med en jött någon. Omlaten Bjärkar. Nummer 12, Laten Bjärmatska. Så det blir vi här vid ett. In till Signa. Jan är där. Vi får det ner i golvet. Så frikastar den. Jag visste ju när det skulle in och kvar ska in i talmännen. Nu kommer så det är Arjan i ballen. Och så att han som är alltid vara mest vant av Miklan. Skott 3 målet ja. Det så på 3 skott. Och han är det ut Johan sätter Filip Stavat på närmare. Touch Hattler stegen och man tar ända Charlie Jakob. Oj, stossar han om för. Och uppe vi är röpt av VF-punch någon. En god målage här, först en god målage för Hattler till ända så vinner går Bjärking. Bulten stöcker till Olle Jakob och han får bulten under målvärjan men bulten stöcker och harst i golvet och för Roma 4. Och nu är det öl att tro på att få bulten läsan ned på mattan för målet. Tätna så spelar de för igång där. Christian Jensen och Andreas Eriksen stretchar ut av punchen. Nu Brixen att i Alba. Går på sökra vång. Sitter öliga väl. Felix Müller. Så kan 22-22. Avskoraren. Felix Müller. Och träffar stundsna men Atterlöden har skjutit men nu kommer här så revsa. Det är Müller gratter. Skorar så Janlax. Vad det här? Filip skjuter tecken och tulja men det är så bättre kunde akkurat ha samma färg i målet så det blir inte till att harstan fyrda. Men också sväckna är det inrockna och i spelatlandet så har det ett mål till att skjuter och slukkar i fjärde och färgen och kommer han till domaren upp. Vi får en chatt Reier ett centerfist. Han tacklar här och så är Louis tvär Elmer efter. Och här som Böttren ska nog hämta sig Filip som alla skottar så ska han bara skjuta igen. Jan med en screening. Ja, skjuter Charlie right. Gillet mål efter. Han finner Losse fram i vägläggaren och jag vet att det har inte chans att Malvin ser från monter. Och nu väl spalt för Italien efter. Och så det står 24. Avskoraren. 21. Gabriel Sontachi. Six-man chatam här haft några löter här. Han är tro på halta. Det är sin Sontachi. Det skorar 4 mål nu. Nu skiftar Jefferson sexspelare Jan Müller för hans Christian Jensen kommer in. Christian Jensen. Nu Brixen Sean Drott och Röna får skjuta han Xavier Forster och Julian Nervet som fänger bollen ner. Filip släpper det lätt in. Christian för plats i 2 för men så Björka Malbergen. Färs orda kraftan till sin första atlovom. Här efter skjuter men nu trackar Malbergen så vi går om Björkikon. Det bara Björka kommer möjliga kon här salötna. Nu. Spelar oj botten äntar Ölja till Viltarlia. Irvich och Marek Korpel som färs första målet ja. Andreas Eriksen för Strugande. Han för den straks så botten med race och sväcka öl kaos. Italsko Asgarner är osamt vi att vi får nära botten efter men Tajerat är två bättre. Och vi är farna nu att det mist Lasslana och skulle jauna. Det är Filip och Trönter. Och Filip att det är Filip sitter för Kjallbrats. Räddnas väl. Och han petar med in och tar på ett så någon strikspelaren Sergio Pia där skulle för allt längre fram. Men Filip Jojic mest som är så nämnt högran botten ner till efter. Nu är det Tyra
backor som för själver. Så får han pausa. Så han serverar. Han tycktes annars att han var fätter ut i rätta. Det är Korpel som är inne nu och högra backe. Han har vi skilt att snäcka om. Nu skorar han i andra gott nog. Här är Korpel. Välspalt på er. Oj, så kan han välja gott plats. Är det där skrua? Oj. Det blir en utvisning till Christian Jensen ute så råläggan och man ser som är stande pura. Så det är en sorgligande och tin i hötterna. För Ice Bulten tar vi Vesmaj Bulten, ja. Det händer i stöven i åren att Christian Jensen ska ha först. Jag ser bara som är, jag vet inte kvön, men också nätta mån. Och var i öjan Nikolaj här. Nej, han. VFA i Bulten och till görs av att Arjan i Ballishon det släppte han pura fria möjliga. Som han sa en annan för Röjna Skrua. Alltid han skruva tvär bultar i Malis för han lade sätts så bra ner och bo i ett bulten. Och så kommer John bara från Nilsson den strikna. Just för det han kommer in. Sander Jonsson. Efter till så färt John Petron och Malvin kommer höjt längt ut och klackar han. Annars välspalt. Så det Korpel. Han skorar och så är Brixen åter. Ett välspalt från VF och välfänkar från John den strikna. Han Merstein ser hötten som där klackar av att Malvin kom så långt ut. Snittar Malvin och han säger att här kommer inte strikspelare in. Men jag ser vi för en test som tar sig över själva nu. Det är Bradgell som om att det nästan för normal. Schurol som ansar väl där nu han rör kommer att hjälpa till. Vi är för center Ivar Samuelsson Johnson krossar tack. Att det ska krossa Philip. Känns gott här. Och Malvertix. Det väl till Jamar någon kampmål på Streffer så texto ut där. Och nu brottliga är Brixen kom något av ett tvåmål. En test som har rullat så fram. Vi är farner flera möjligheter att öka på tror jag ganska fyra ranken då. Nu Brixen rökt upp i tvåmål. Tisha Fettli fått. Här är Öljan Ekver han på rätt att spela. Men ett gott huvud nu att prata om tinchen. Och det är helt där. Nono Farrell och Eisnem. Och han vill prata med sina lägare i en minut nu. Man första fair play var sönder klockor av att okej, nu är Brixen kommer åt av ett tvåmål. Men här körar vi en öljons reste. Efter till öl och har så det att här kommer vi så favon. Så smäll hon hoppe. Men det här som jag har varit här är så är det måste jag vara öl att Donald kan spela. Ta inte bättre än VF. Jag vill inte mäta. För att täcka målskyttarna som tar stanta nu efter allmänna hacktöll någon tja europeiska handbollssammanhang. Sander Jönsson har 3 mål, Jon Müller 1 mål, Schurer Olsen 2 mål, Christian Jensen 1 mål, Hattler Arason 2 mål och så har Filip Jojic 16 mål. Vi tar framvis 16 minuter efter att spela. Vestbringar Jazz fullmannar om några få sekund. Skulle VF:arna finna ut av Gustav få med annat St. Johnson och i sina interstöver. Nu är det sen lite mer att reja att stäcka någon. Domaren skjuter väl att VF:arna går så skott höj att för att sätta ett allop upp. Han så domaren kommer upp. Tröntor ska kasta Filip. Han är pura ensam att de kan möjliga för Jökner. Frökast att det var nog till han nästan vill det här här Filip. Och en att Frökast att han säger ja. Vart därför drar det här. Här tidjas att ha finns ju vänta nu en lite lätt då. Och nu snurrar sig om tja. Vi får någon på fältron efter. Och efter en gång att det täller nog inte som Bjärke Chamlaten men han är stor är ju i att
Vångren Tja Brixen skjuter fram i målet. Och nu snurrar sig om Tja VF att släppa till målläggarna här. Han har löt helt av Ruiz och Nekva Filip så här. Men tar vi det kanske eisen här när Hattler och Luxen och Flosse börjar där väl för finns men han fick över det. Hette var för nejene. En otrolig vacker hoppskott från Hattler sinne. Och så Aken kan du välja. Magnus Müller förstärka. Bulten och lenta här. Magnus Müller förstärka bulten. Att ändå stövn här. Ja, haft det också väckna likla stöva nästan i Italien men Perra är att säga en så vi är för vänner och det kött från mina och röna att släppa till mål och går vägen här på så helt. Det svettas stäckande och kör också helt fast i mannen. Nej, han kortar vackert här. Jag vet inte. Jag låter bara hötterna tacka stöd till hesa stöna. Men nu en inte stöva tja Brixen i Italien att lägga check med mittlen. Kommer akkurat och sagt här in i mittlen. Och sväckna gott att man inte röjner Meira. Jag får fädra mannen så kommer det vara upp att vanda miklare men jag vill så bara sagt. Brottskast och en snubbesing. Mladen Mieri Maka. Han kan vara att han som heldur löj vann. Ikke här som förre. Brixen att råta. Och nu skall VF då öliga väl att ta stöd till närhet och hål och när sätter vi färden upp. Festen skulle få några klockan i över så att kan narskasta just fullman här. Så kommer att färskifte. Mest som I kurva på dribbling från Filip Jojic. Ändrar vi kommer till några grejer. Nej, tar vi att tackla detta. Han kör domaren uppe. Han dribblar fram i en läkare och tar upp i hinnan. Och stövande på entaren. Hattarason, vi tacklar beina vid in. Och så tar Mo släppa en av bulten mot miniater. Hattar ganska själver. Oj. Hattar vill domaren inte. Skulle vara till VF. Oj, det är så bättre än tänker. Jone Bararsson Nilsen i Orvagen. Och säger att han har spelat först i köknen i Maltajen. Han får fädra honom, det är bättre. Andreas Lahat, så Trönter. Här är det nog så stilt i alla nu i en goa lötom. Nu snurrar sig om. Jag finner lösner. Här kommer Ölen längt ut. Så det hastar man ska göra. Och Ölen välkommen fyra. Från värlagaren någon. Men Hattler gör det rätt här. Han ser här är vi över in mot mål. Nu tar jag här. Här var lätt några lejer upp. Så jag får få Filip bort från mål. Han får bulten ner. Så meter ut i Åpeltren. Släpper av Honton. Och ändrar foten av Jonna. Och så färra. Tar fram efter här. Brixen. Och stryker spelaren Chadam Natter. Fram bulten i målet. Men efter att Brixen är som av Olivara hever tid om tejmanar av distan någon. Och särskilt om tejmanar av VF av någon. Som nu framvis leitar till lösnon. Lösnon sansvärd. Helst gå. Ett nice spär inte. Så här ska Sinde större nevlag till nu. Trönder Jonsson. Är på Christian. Han praktiskt färdar bulten. Här är öliga. Avgängande. Så ut till här bulten så brestar där Ritsna där. Det är Trönder. Filip. Ska han vara självbrötter. Känns gott det. Ja, Kjellman skott. Så tegrar han av. Men nu har vi att troplaga här.
Atte trobelagar. Ja, så stigspelaren och Atte tar för att kötta om innan. Tredvo, 22. Och nu Brixen Atter. Tids att Atlas här 4 mån. Tar vi norska ständan så får man att spekulera upp att det är mer i Malderstöken. Det snurrar sig om att vinna sammanlagt i det och i morgon. Oj, och det här är så att man kan få ett ringt utgångsstöje. Till nu är vi fattar för 4 målen. Kan inte. Son Johnson! Så brakta jag. Han låter oss göra senast han finns mål. Men just hattar. Här har vi faktiskt för nöjne. Och kanske sälja till att nu att målen kommer av Örn Hontonen. Av time och Filippe. Och efter här förvånande att Loisa Sundemar upp för tog. Oj, snöjer han sig väl fram vid er. Ska se domaren ner, ja. Brottskast. Andreas Eriksson får sitta sig 4, men domaren menar att han har varit i köknen malt här också. Brottskast efter till Brixen. Taverer Brandur Silverstein som kommer att stanna 4. Tegrich. 4 mål av Moni efter. Och I har känslan för första fyrdisten nu tar sanns då 5-6, ja, vi där ska lucka touch minuter här vi har känslan att Italien ska ligga bättre än västningarna. Annars är det väl känslan för pura omvänt. Men hämtar nu kan det vara hon har gått att troplagar. Sander Jonsson vi synar för kan lösa näka till för Pedro Böttner. Sander ska hämta. Och in I målet. Men nu just rättliga tropult. Ett sånt rätter. Filip, man efter han själver. Blocker 4. Han får rätter! Och inte dött. Jag såg inte så väl vad händer. Det händer bara I stand längst in och så jag kör snäs I jökten. Det täcks man som the teaching men så var inte och så var inte man för krampa. Han har rest strust öl till det. Han har strust helt öl till det. Men det är så ödle för en lägare som vi är inte vill då missa. Trobla kör vi efter nu. Här är att Filip han släpper inte spela till nästa 3 allop nu och till att han får vidtjön I vattnet. Och tar Rekland Hanna till skott. Sitt utanför 3 allop. Men I också till kanske gott att säga att jag kanske kom I hög att också väckna få omtna efter på Karl-Höttja sin drav. Ja, nu ska jag förvåna att han är för att spela vad är. Ludgestan krampa först I Adler, men han har varit rätteliga spänter I skrampen. Filip Jöjec, dagsens upplevning gatt sig där. Och ja, och så klarar han Genka så ska han spela. Här. Det är öliga kött att huxa sig till att Orsich till att han har så på sjur goer alltså. Han har alltid varit helt goer men att han ganska tidigt har varit I öljenform ett år till ganska motivation när skulle spela I Europa Serie. Stjärnet från 1906 som har vunnit att han är för att spela I till. Alltså inte Adjust. Nu kan man nu goer möjlighet till Cham. Italien månad döds på 5 mål. Men här är alltså Atlantis I morgon. Och nu snurrar det sig om med att böta. Och tätt den leken som är nu. Och det är särskilt här I allopsötningen att Gingigalle. Magnus Müller kommer in och Dallas av Filip Jöjec. Tek färdre bulten I mittfyra. Jan Müller längt runt av stryknet. Sander Jonsson kan sätta fjärd här. Kvättlar bulten om mot högre. Så Hattle, han går på sig.
Hatta var det. Det som röstnar, här bara i större fjärstå. Sönder Jönsson vid ferien i måten. Drev spelarna till Söjna högre. Så kommer Krossen och Hattler. Arason kommer ur högre. Och till möjliga mitt fyra. Och skåter sig att som nätt upp i målåten. Men nu står det sig som har fått plats att tajma nu. Oj, här är en trox här. Sjurolsen vill riva kottl och Grej stråkdömning. Och så kan VFR Albatter, Magnus Muller. Och han får in! Han träffar händerna i väggarnon, men Bötten snöjde om av en här efter. Och hetta här var karskomet, så VFR någon. Filip Jojic fär. Bitcher av vänstra knä. Och jag bunch någon. Nu Brixen vill jag prata om hur så tar löses av stövna. Det är också spänt stöva. Brixen är 8-3 mån. Brixen är 8-3 mån. Och i vann ju för hattar som ska också koncentrera vi här för att vi inte släppa att slå i mål och så lasten nu tar så lite dessa röj. Men spel är större än så. Det spel är större än så. Det då par trusch mot när margin som också väckta ska ha i hoa. Och här man ser skall till fram i squashmål. Och det är också väckta Chivraistiana eka motivation tja. Vi erfar nu att som stövande nu och vi tar knappar 5 minuter efter att för Simon så kommer det ut vi ganska över att för jag normalt. Så hej till vi en några väl bättre stöven så som var Johanne. Här man alltså för att för 5 mål. Ta hej bräckan Oliver över tung. Vi tar 6,5 minuter efter att spela. Brixen är alla bjatter. Oliveira här. Och så ser han Eikamannen. Omlaten är klar. Här är inte Malberg. Hatt och särta ganska. Nej, tar nog in efter. Men där flyttar sig fram efter. Sjurolsen. Spelar backer nu. Han är färdig att spela backer nu. Johannes Björk vinner av vinstra vunche. Sjurolsen. Kipa spel Jamine. Sönder Jönsson färdig av pausa. Hetta var avvers. Han är över mest som bäst vinst som ångers hans gör det. Men heter han runt för. Heter här runt för Schurer. Så då Magnus. Schurer. Magnus Hattler. Som är igång till vinst. Nej, ända vid Jörnek Peter. Och så näck review i Adger någon till Tja. Och så näck review i Adger någon Tja. Vi är för nakta nu. Och så näck review. Men nu snurrar det som håller fram i vägen. Mlaten trappar till nu. Det är som du ser han kört Täsne. Här. I Balli. Och för Jon akkurat tryckta till sig. Det enda vi har varit väl löst av Jon. Det tökte som att i Balli hej snätsar fram i honom. Här är Natter. Vi tacklar innan striknar. Puralis. Man höjde bötten Seffa. Det är ett staffing någon. Och helst är det folk någon laten. Men bötten för Malkorsne. Magnus Muller. Han är plås. Och Vujic. Magnus Muller. Upplevde samma som Berg, Hattler och Filip har upplevt det att också stannar där faktiskt Berg och Boja och Löjva drar skjuta så ser han ju tack. Det är inte ofta att han skjuter så långt men skottet där här han. Så man får stäcka dem ner. Gåberg i första Jätlova. Han så damen kom upp. Var plats i högra. Oj, han flickar. Men han är fängavor. Och så kött fram i mål Jan Kura läser och han blir tacklar från Böttemalers utviskaste. En öjlig stöd från Jon Miller. Hatta här är Kussuman helt rött i kant i spänt och stövån. Han ska krötsa Bötte till sig, vänta sig, så vill han tackla och så fär han skräva Bötte fram i mål vid nästa. Otroliga väl att han stöver här från VF och hötten nere Gåse.
Nu gör det Soren bättre i högt nyatter. Det kan inte. Han har snart så jökna framåt. Vinner sin Twitter så Andreas Eriksson strax. Han står på den högra. Oj mål! Ett kända. Skjuta skift i minen från VF. Hatta Hevran Just och Jaravus. Och i första handbollen nu ger han just det samma europeiska handbollen. Stryker om mina. Snajsar fram i. Han är kröster men han skårar. Oj. Två där. Flottvärna kör VF och Islattia. Tre mål av Moniati. Sjur, han går på oss. Nej, han bränner kvar för speltren. Han klarar Sheldon inne till bättre. Vi är för en natter. Men nu. Alltså inte öppet skott på vägen. Tog värre förresten. Kör Sjurischen. Oj, Erik Hexa. Man siktar. Oj, vi är från fotbollsbästa innan affär. Så är det som man vill för att spela vad gör det. Här är vanligt att han är i bygget till marchen. Det kör. Oj, Atlantis har förskallt som en man tänker. Åh nej. Är alltid att jag spötter täcker hänt när Arna Fer då i Arna Fer anlite. Så tyvärr för som bötten inte måla, men tog Peter så var det inte dött utvisning. Det skulle inte helt svära. Bötten träffar i armarna och så är han upp i anlite av Malvärnon. Jag får bara inte anledning till att det är en utvisning till 17. Men nu efter VF som är under trösten. Spel deras inte så 4 mål. Till Röjli 1-0 Italienmannen. 3 mål till Rångsvägna ja. För VF ner 2 mål så ska man vara glad för. Ja, plåser på Orrega först i Atlevo. Bötter Karisho väl. Honcho domaren uppe. Lebedra. Öl ensam Atler. Leder Tuna Genka ölet vid skotten som han släpper korsene. Ein Alvering färd också. Svär. Trutchar. Halt. Johannes Björger för häntra Bösten men Bösten för att hotna. Och Suchta som här Ein Alvering efter. Och här som Bösten häver. Häsen Bötten lyser för Hattle. Magnus Müller, pura frier. Ja! VF för en halv högt i kastet och får fädra Bötten och Hattle. Poet Andreas Poet Magnus runt sig frian. Och så teker Brixen efter timeout. Ölja spänt stöva. Det snurrar sig om att få så mycket gott utgångsstöd som överhuvud för till Arndisten i morgon. Sammanlagt vinnaren över Händaldisten och Disten i morgon för vi är i EHF European Cup. Och i lötene tisdag vill jag så att 2 mål och färre tar Rångsvägna VF som är glädjer så som stående var på Antian och tar i Brixen kom på 5 mål. Tar i Brixen kom upp på 5 mål och Brixen tar Atlas här att öka upp att Meira. Men att VF blir här som där sen så lötnar efter att det kommit 5 mål att Rom har vust öjligt reste och har barsin natter vunnit på där vägen och teach öjliga går out. Magnus Müller fick 2 mål här senast Helbingen now jag satt med hålla jam shoulder lob på 4 så ett hoppskott för löd och söjande. Nu är han under linja. Jon Müller i midvärne. Jon och Magnus Müller i midvärne. Sjur Rolls av vinstment här. Hattle Arsson högre ment här. Johannes Björken av vinstra vantje och Andreas Eriksson av högra vantje. Mlaten är framme i sin mål. Krossade här Amina. Vi är fan upp och hötta där. Hattler. Ölja längt ut i allt sätter honom. Stefan Tinnaker. Bötter läser i Tarajan. Och kvätt. Inte mer här till bättre. Tarajan. Han häver Fordron Kottler. Cyklar kanske tar mån och ser att det sker. Honcho domar uppe. Honcho domar någon är uppe.
Ibali. Här är det. Plåst Ibali att innan sikta. Han får en kott. VF i bulten. Här plåst fram här. Till Johannes. Han är pyrolyser. Ja! Johannes Björkven mänkar Amonen. Ner i ett mål. Hetta kunde inte kinja bättre. Hända sen för Stövan. Och Kusse ver så kan Stövan bliva upp åter bättre. VF jakstar Jaunleitjen. Tar var rätt över 5 mål för Luther Lödesöjande. Hötlen i Västman era Göse. Mian Brixen är bra. Nu är här inte truste. Det kan inte. Han plats och skorar. Nu står det som att bruka hese sina sekunder rätt. Och till Helder Nuno Farello är så han får prata med sina lägare. Här är Europa inte färre än 3 sekunder efter att spela. Och VF inte ser att Arjen Distin i morgon är där bara att för vi är någon. Där finns det nya 2 mål. Javostövan Taver har missat bollen nu som kunde kosta en 3 målsläst till Brixen. Men nu står det sig om att få hända bollen i målet. Och Ankorsväckna är det kontakt i mitten. Nästa dag kvar annan vi bara en mål. VF och Brixen. Så är horen tar bättre från Disney Margin. Hoas. Inte här tidigare det skulle bli avgjort. För en sent i morgon där vi har säga. Filip Jojic. Dagsens spelar vid Seja Malon. Rich Vinnes har senaste 5 minuterna. Kommer in här till avgörande helter. Sjur Olsen. Kipa spel här till sanslötnar. Jans Björkman av vinstra vunche. Magnus Müller av vinstra backe. Sjur Olsen av bulten i Ramine. Ut i högre. Hattlarsson och Andreas Eriksen. Christian Jensen i strikene. Vladimir Maka ständra bunch. Där kan komma en eka lägga i rum om tar Rörda Jarver. Johannes. Sjurur. Som Christian runt. Så brätt här. Magnus. Sjurur efter. Magnus. Urgång till vinstra. Hattler. Och man högre upp. Att det sitter inte upp. Att det läser. Tar här på det. Ska efter. Ett av för att det är Noah. Bättre läser. Nej. Sjur Olsen är hoa på fältrösbulten. Sjur Olsen är hoa på fältrösbulten. Men akkurat inte sjående. Vinklen snöjtra center. Men ändrar vi 2 mål till 4 måls 4. SSV Brixen. Och här kom perfektast om tog att EHC uttrycker sig här hos Disney. Hade vi känslan av att det var VF som hej största tävlan hos Disney. Men så är det skett med hållet så kom Bergan till SSV Brixen. Det gav väl 3 gång. Och all upp men jag för en otrolig dyster VF vusse av era av gåen europeisk stöje och nu Chershem till Rajar av vita om tar få koppes att 2 målslästarna och i morgon vi går ta matchen här helt talenta Filip Jojic ändrar så Seja Malon Hattlarsson av 4 mål Magnus Müller av 3 mål Christian Jensen av 1 Andreas Eriksen av 1 Sjur Olsen 2 mål Jon Müller av 2 mål, Johannes Björkman av 1 och Tröntor Jonsson av 4 mål. Toppskyttan i Charles Brixen till vår backren Paolo Vinicius till Olivera Candido, där har vi 6-tal skorar 8 mål och så Thomas Valentin Canete, där var han vid 14-tal som skorar 8 mål som och Laius Arjan Ibali, Mimaren så att han skorar 5 mål. Och så är det Felix Müller skorar 3 mål och så var det kanske han som var alla trobla så här via Xavier för att ha Stigspärn så att han skorar 6 mål till ur 6 runton. Om Haktölne är och Dagford vi Bjärtjingon så kunde vi lycka ta att här eisen här. Skulle jag kanna om det här var till
om det rött i lötene. Ja, det hoa ver här alltid. Här stannar Malveren tja Brixen vi Alessandro Lupinati som är inne i löten. Han tar ett svarpöltar till 4%. Så det Mate Volarevic, han som spalte så i Atlantesten. Han har 11 bjärchinkar och tar 25,5%. Naten, han enda vi standa vid 24,5%. En snägga bjärchinkar och Malveren hinner med en Mate Volarevic har fått 11 bjärchinkar i parst. Men alltså 35 ända där här till Brixen. Så vi är 2 mål att ta natter till Dustin och i morgon. Och vi där vill säga kvui inte ta. Så alltid vi där och live efter och jag har två av VF-läggaren här på ett. Andreas Eriksson och Filip Jojic som börjar vi Andreas till tappa vid 2 mål och 35. Hur känslan? Ja, så känslan är synd ambivalent alltid. Är nog glad för att vi minkar om det till sush, men alltså tar skora tjejer tror de allt. Det är simpelt inte gott nog. Det skora så 35 och nekar gå tempo högt just nu. Ja, öliga högt. Alltså vi tar av inte såna spelare vi till förra så vi må kanske hoppa att höra tröst i margin till att ja, alltså jag hade en strävan att spela och näck tempo och kvärt en 2,5 mål så jo. Tar jag säga att det lokalt här som töksta vara bättre för att ta mot ända andes någon än till vår. Ja, alltså jag hade det. Jag vet inte, jag hade vi viskar som Östchimlayer, vi hade öliga lunch fast i så 5-8 vägen. Jag hade inte ordentligt hon fungerar alltså och jag vet inte, jag hade vi glömmer aldrig att han minns kan annan att det är en hel distro march. Jag hade vi synd Östchimlayer hade. Men lokalt till våra 5 ända 2 mål. Ja, jag tror det som säger och det ända kvart 5 mål månader så det tack mycket tacka vid till march. Filip Björk, du skorar Seichan av Taimon, 35 mål någon. Hur ser det? Ja, det får inte sin lite effekter extra krampa i 60 minuter så jag klarar inte att komma in. Men ja, trötter, högt tempo. Ta kräver att visst ordentligt fysiskt går och ta ger att ja. Ja, så att du så att trivas nog så väl i alla upp någon nog så ofta. Ja, jag trivs väl, jo. Det är inte så höver och tar standardlinje så är det bara bra att skjuta. Så hvis man kommer skora mål så är det bara att bli vi oss. Det man känner det. Du ser att det första 45 minuterna då har vi känslan att tid är faktiskt bättre än här. Men så 15 minuterna tar det inte mer tid att ta det här som ett snack flyr då känner jag vet inte så enkelt men man känner i pace för en stöd också okej tid är faktiskt absolut en stöd här ganska bättre men det kommer inte öligt tror jag hur ska upplevt det här. Alltså alltså vi har visst att vi klarar väl att hänga i samma vid Diamond. Det är inte så bättre läs. Det måste vara bättre för 2 mål i det. Kanske var det mer rutinerat till 15 minuter. Men alltså det är inte tappt. Vi är där i det nu att det är bara första halvlek och
Vi får röna allt i morgon. På en så där. Hur ser det för i morgon? Ja, det är gott. Det var bara en krampa, det är inte jävla muskler så vanande med massage och så är det okej i morgon. Halt ända hur var det så ska sitta utanför så att det är ju hänt i otroligt näkt till ut nationalliga. Det är chill självande alltså man vill göra allt hjälpa Lindon och chill det hitcha medan då strujast. Men jag säger så vi vänjer är klara så 5 minuter men han säger nej vi droppar där vi är klara morgon. Så jo. Det finns så mycket om månaden alltså så lötna alltså är man så är väl imponerad över att det klarar lika som att det är när vi det chans att komma ner minus 1 och försökte HC analyserat att minus 2 är faktiskt väl eller gott väl ettna. Ja, akkurat alltså det hade vi skulle tacka vi också att vi ja, det är en liten stäcker här plåsar vi liksom in i vattnet så jag alltså det är sånt som morgon inte för panik då vi gärna kan fejla nu och vi har några utvisningar som blir ölla då där att vi tappar en 2 eller 3-0 i halvdels det som Dreprocken sönder det alltså strikspelaren han kämpstoror och ja han då ölla väl att ja att jag vaknar utvisningar. Kan jag det vid morgon? Ja, vi kommer alla att söka någon snack video i morgon när det är och ni med om att komma fram omstrykna och inte lätta sig skrina. Nu har jag pratat lunch, vi skulle prata när vi tycker livfällare de spelade europeiskt hemma vad hur vet jag alltså Jag har en rolig känsla. Jag hade all bygden jag var känt att det är så tjå 25 så igen så jag hade alla glädje nog där och det är fin ordentligt spännande och ska och som jag kunde huxa mig att det var synd med larm och margin. Jag hade det var oj så frialligt. Det var ganska bra lucka till sista att det som gör det värst. Jag hade västmingar synd för smattnar allt. Det hoppas jag vi kommer göra synd bättre margin. Lägga synd större trust av domar och utlig. Tape på ner så för vi är så mycket hem att jag kan komma här att larma tack för pratet och gå ett ny match till bara Phil Björnsson 36. Tack för det. Och vi är så alltid vi tackar för ikväll.